Vad är det för beslut du har fattat idag? Jag har idag väckt åtal och det gäller om misstankar om grovt bokföringsbrott och grova skattebrott för en person och så är det medhjälp för eh, större delen av de brottsmisstankarna för en annan person. Kan du bekräfta att detta rör sig om Martin Kinnunen, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna och den tidigare partikassören Per Björklund? Ja, det stämmer. Martin Kinnunen är misstänkt som huvudgärningsman och Björklund som medhjälpare. Och Hur mycket pengar rör det sig om när det gäller det här skattebrottet som man har undanhållit? Det handlar om olika poster, men totalt så landar man på någonstans runt en miljon. Det är olika delar, inkomstskatt i bolaget, det är utgående moms med... Inkomstskatten är på en halv miljon ungefär och den här utgående momsen ligger på 912 och sen är det ingående moms också på 165. Och Sen är ju bokföringsbrottet, det är ju egentligen, det omfattar ju samtliga transaktioner i bolaget genom att all bokföring då har ju skett i efterhand alldeles för sent. Om nu Martin Kindunen fälls, vad riskerar han för straff? Han riskerar ett fängelsestraff. Det är det som normalt sett följer på de här brotten. Men det ska ju prövas nu i rättegången så får då domstolen bestämma straffet.